Koronakro nummer 16. Alltså faktiskt var det meningen att vi skulle fara till Italia vid flera veckor. Jag tror att den där sjukan som är coronaviruset kom. Jag tyckte så väldigt smitta så kunde vi inte till att flickvärden flyger sig till. Och så att vi bara för att spæliferðast här till. Kvar är Italia? Här. Italie. Om man för att ferðast så kan man veta sin mer om landet. I tricolore. Temtrimo liten. Det första som vi får se är buongiorno. Det betyder god dag. Arrivederci. Det betyder farväl. Tack betyder grazie. Si grazie betyder ja tack. No grazie. Det betyder nej tack. Orsaka betyder scusi. Så vet jag det sikkert att tar man hem och får taskvis som man packar ner. Nu klippte jag en biljett ut som vi skulle bruka till att vi skulle ferðast. Ett pass. Biljett, nej. Ja, hva skulle tid? Vi tog säga att vi skulle släppa till Italia. Italia, ja. La meg se biljetterna og passet. Här är biljetten. Och här är passet. Vi flyger i Trutjavik, å deilig. Held ikke tykkon. Arrivederci. Arrivederci. Ciao. Ciao. God feriefolk, velkommen ombord Atlantic Airways. Så tog jeg ur Vamo til Italia i dag. Det er online 2 timer. Italia, binder til en oi, men til å sitte. Kan vi ha dykke nok først? Ja, ett glas av cola. Glass av cola. Och isen Glass av cola. Ja, och medpackar. Og medpakka. Kan jag ens få medpacka? Ja. Gjør så vel. Gjør så vel. Ja, god feriefolk, det er skiparen, og det visste jeg det hitje utjøkte vintøyne, så har vi det fralukt utsyn i alt Europa. God feriefolk, velkommen til Italia! Äntligen är vi det. Känns som det var en god tur. Och så tar jag att ner i taskarna. Nu är vi i norra Italia. Detta är Lombardia. Nu är vi kommit till huvudstaden i Italia. Han heter Rom. Och detta heter Colosseum. Chicken Terre. Det är så flott ställe att jag alltid skulle få finna en koppling och gå med att stå. Kanske får jag stoppa in här. Här är det pizza. Och vi får spela nästa gång vi. Jeps. Juhu! Buongiorno. Vi är nu komna till en matstove som man kan göra sina egna pizzor. Vi får göra 5
Og en som man skal bruke pitabrød. Så det pizzasås, og så også akkurat på videre valgt. Barmaskikke, leik og piperfrukt. Og så mozzarella. Så også krystarrøy og kurin. Mozzarella. Basilikum, pizzastrødd. Så skal det bare noen få minutter inn i ovnen. Milligradene. Milligradie. Mega god. Hogde. Mamma får til spaghetti. Arrivederci. Ciao.